låten är tillägnad till alla er killar där ute. Sex med fisken och välkonen. Avgångsrallet. Svett och tårar och blod. Det är Anus och det är Affe och det är Anton. Ha! 05. What? Äckliga luder. Bring it. Du är äcklig som fan, din lilla jävla luder. Har jag sagt något annat så vet du att jag ljuger. En billig jävla fitta som funkar för en kväll. Ska sanningen fram så dör du dess en helg. Folk som tänder på dig går omkring med vita käppar. Säger du någonting annat, ja du känner dig playad. Så vad ska jag säga? Fingret upp till dig slinna och spottar i din feja. Yeah! Glöm inte bort att du är värdelös. Jag måste ha varit sjuk. Kanske duger för att knulla men inte för något annat. Du är en liten hora, varför skulle jag då stanna? Din slampiga fitta har bort i halva Sverige. Ursäkta att jag säger det men jag ångrar den helgen. Jag menar det jag säger och jag menar det jag sa. Du är en liten hora och det kommer du alltid att vara. Glöm inte bort att du är värdelös. Värdelös. Och illa ont för den du är. Jag fanns, men du är värdelös. Wow. Du är värdelös. Men du är, oh, jag har så adrenalinkick i huvudet. Du är så jävla med. Jag är med på det här. Värdelös. Och illa omtyckt för den du är. Jävla så jävla ful och äcklig. Så jävla åh. Oh. Du kan inte över det här. Jag orkar inte sjunga dig. Ja. Då styr man där. Ditt jävla luder. Det är bra svårt att styra. Jag vet inte känna. Ja.